Omkring 22.45 på lördagskvällen fick polisen in larm från flera personer som hört skott avlossas i Skärholmen söder om Stockholm. Enligt Anders Lands vid polisen i Flemingsberg har man inte hittat någon skadad person. Trots det inleds nu en utredning där brottsrubriceringen är försök till mord. Polisen vet fortfarande inte om det rör sig om en eller flera inblandade personer, men man har bevakning på sjukhusens akutmottagningar. Just nu befinner sig en stor styrka på brottsplatsen för att hålla vittnesförhör och göra en teknisk undersökning.